Snart är det val. Men visste du att överklassen får var sin konst utan att jobba varje dag som går? Tusen lappar ner i fickan varje dag. Det lönar sig i att jobba men att äga kapital. Då krävs inte någon prestation med kapital. Ligg hemme nu en hängmattemiljon. Godnatt och dag från folket tag. Till stark från svag skall det ges bidrag. Sådan är penningsystemets lag. För leva på andras arbete och vara glad. Byggs en ny affär och flera flyttar in. Då ökar marken i värde och ägaren får kapital. Utan någon som helst prestation mer kapital. Ligg hemme nu och hängma till mig. Svag skall det ges bidrag. Sådan är markägarens lag. Sen får han skatteavdrag. När corona kom till vårat land skapades det krismiljarder på löpande band. Nya pengar ut till vår finansiell. Banker måste räddas, ge dem mera kapital. Annars kollapsar marknaden, mer kapital till dem från oss i oändliga.